Jag har prövat att lukta innan. Se att det är faktiskt efter julkasulla. Det är en rökmaskin. En røykmaskin her på. Han får komme inn med en liten løte, og her blir bare skuit etende fullt av røyk. Ja. Jeg tror ikke det. Ja. Mm. De har den där polska bohuisen med den här. Fyra Brasilien, är det inte rökt det? Checka till faktiskt. Altså, jeg har været der skræpepapir. Jeg siger det altså, vi har ham, at du vet, at det er... Man kan slet... Altså, han må bare smide det væk, eller et eller andet. Tradition. Vet du hva vi har gjort? Vi lumpet det. Vad ska jag? Røykmaskina. Jeg klarer ikke å holde med meg. Det är det jag gör. Oh my god.